Oh, fuck. Litt farligt där. Knuffen. Åh, herregud. Ja, ta den. Det var en bakåt på den någonsin. Åh, tjena Jäger. Nej, om inte ni hade nuddat den hade vi gått rakt på. Jag landade på den. Åh, men herregud. Åh, nej. Det här var bra faktiskt. Nej. Nej! Vad hade du nuddat den, Mattias? Ja. Nej, ser du mål? Vad ser du priset på det där? Nej, inte innan. Vad bra, Victor. Nej, tjugen. På samma, tycker jag. Åh.